Jag har kollat upp dig. Din bakgrund, familj. Du kör i taxi för att tjäna lite pengar. Så du kan festa med dina rika vänner. Anledningen att jag kallat upp dig är för att jag kommer föreslå något nu. Och då måste jag veta vem du är. Jag kommer börja jobba med några vänner till Schalke från Tyskland. Och det kommer ge bra med pengar. Min fråga är, Juve, kan du hjälpa mig?